Halloj! Välkomna till Aktiesnack med Axel och Ara. Axel, Ara. Välkomna. Vi snackar såklart här om aktier. Helt så här, rakt på sak, inga andra grejer utan Nej. fokus på det som är mest intressant just nu bland småsparare i aktieväg. Vi tänkte ju, eftersom det är rapportsäsong så är det extra roligt att titta på lite aktier och vad som har hänt kring rapporterna. Oj, det har rört sig det är en hel del. Börsen rör ju sig ganska rejält. OMX har ju haft en ganska fin studs. Det senaste det är ju en så kallad bear market rally. Vi är fortfarande i nedåtgående trend. Exakt. Så vi får väl se om trenden här ändras eller om det blir ett litet vägskäl här och det fortsätter. men ner. Ni ser ju att det wobblar en hel del. Det är, så här, vissa dagar och vissa perioder går det jättestarkt för att sen backa tillbaka. Och det är lite grann någonstans eh, volatiliteten som mm. kanske präglar den här månaden utöver att eh, den är netto upp, faktiskt. Än, mm. ändå en liten revansch efter en ganska lång nedgång. Ja, och det är ju faktiskt så att de starkaste rallerna, de starkaste uppgångarna, har man ju oftast i björnmarknader. Så att det blir ju ganska häftiga uppgångar. Det finns ju en sån grej som med björnmarknader, att det finns ingenting som får en att känna sig så dum och få så mycket fomo som när det är bear market man tänker, jag har en negativ syn på det här och det går upp och bara nej, jag måste köpa. Men kan man, om man inte är inne i marknaden ska det vara värt liksom, Ska jag verkligen köpa här eller ska det ner mer eller vad ska vi göra? Så att, Absolut. Det är väldigt intressant. Nu kommer ju Fed ikväll också. Vi spelar in det här på onsdag. Fed klockan 19 ikväll. Det väntas 75 punkter höjning. Jag såg att JP Morgan la ut en liten idé i Bloomberg om de olika scenarierna. Så här, 50 punkter, 75 punkter, 100 punkter. Kommer de med lite duvaktiga och 50 punkter, då skulle börsen lägga upp 10 procent. Ja, <laughs> den, den är speciell, för alltså, det Fed kommer bestämma kommer påverka oss i Sverige också. Så att, det, ja, den, ja. Folk ger ju mycket skit till Stefan Ingves, men man får ju komma ihåg att vår riksbank och Stefan Ingves till mångt och mycket är helt beroende på hur omvärldens centralbanker väljer ja. att göra. Som ECB eller Fed som kommer ikväll. Vi är ju ett exporterande land, så mycket styrs av det. Den här medelklasskonsumenten i USA påverkar ju oss. Eller våra bolag och vår börs ganska mycket. Men det här är ju trots allt aktiesnack, så vi kommer in på aktier. Och Det första är Google, eller Alphabet som den faktiskt heter på börsen. Mm. Och Google har ju fått lite stryk på börsen. Vi kommer komma till några andra techbolag som har tagit betydligt mer stryk på börsen. Men eh, här handlar det lite grann om att Google är ju en... Alltså de säljer ju marknadsföring, ads, mm. helt enkelt. Det är deras business i mångt och mycket. Och det har ju blivit lite tajtare. Jag vet att Ad Revenue var svagt för Youtube och annat. Och det är inte så konstigt egentligen. Om det är tuffa tider och så vidare, det första man drar ner på är ju marknadsföringen. Annars har ju Google, till skillnad från många andra bolag, så har de ju så många ben att stå på. Så att det är ju inte en katastrof. Nej. Uh, jag vet att Till exempel så har de ju satsat mycket på mobiltelefoner. Google Pixel kom ju ut, nu för en gångs skull, direkt till Sverige. Uh, och uh, De har ju så mycket på gång. så att Den blir diversifierad, men netto så är börsen lite sur och de har ju lite tufft på ad revenue. Mm. Så att man det ser det liksom på lång sikt. Jag menar, var man konsumerar content påverkar ju Google väldigt mycket. när... De har ju sina videokreatörer så liksom, det är ju fortfarande ett jättestarkt brand i Ute, liksom, och de kan ju göra mycket reklam där. Men nu konsumeras ju väldigt mycket i mobilen. Du har ju liksom alla andra konkurrenter, TikTok och liksom, sånt där. Så att det blir ju mycket mer konkurrens på det i spacet. Och det är lite det här snacket jag har fått höra om. Vad är framtiden för Google? Finns det risk att Google som sökmotor ersätts till att men, yngre söker på TikTok direkt istället än att Google söker och så vidare? Eh, samtidigt finns det ju en farhåga om... Så här, okay, Google har, ju som tur är, en jättekassa. Eh, men den kassan har de liksom bara lassat på lite japanskt. De har bara kassa, kassa, kassa i all evighet. Någonting ska de göra med den förr eller ja. senare. Och egentligen, så är det ju, om de ska förvärva eller något sånt, då är det ju egentligen läge nu. kanske du borde köpa något svenskt bolag nu när kronan är oh, i ja, det... noll. Det är ju rea på rea. För det är dels är ja. kronan är så svag, men sen har ju vår börs faktiskt gått mycket sämre mm. än äh, amerikanska. Ja, Vi snackade ju lite om det äh, senaste gången vi, vi körde en exempelvis. Att ja. Just för att jämföra jämförde börsen i dollar. Där. Alltså, de, de har ju verkligen möjlighet att förvärva, men alltså, jag får ingen vibb av att de är på väg någonstans. I Nej, den vad, ska de, vad ska de förvärva? Liksom? Det är, ska de köpa ja. Tiktok? eller vad ska de göra? Nej, exakt. Och den är ju, den är ju svår. Så att, äh, ja, men det är intressant. Ja. Ja. Det är roligt, för dem. de försöker ju... De här tre, stora, stora försöker ju kopiera varandra. Liksom. Nu kommer Youtube Reels... Och, eller heter Youtube Shorts, förlåt. Och, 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 jag vet inte det, Tiktok började med stillbilder så det blir som B-Reel. Det, det finns konkurrens där. Ja, verkligen. verkligen. Alla slåss om ens eh, uppmärksamhet. Här ska man väl ändå säga att Youtube sticker ut på det sättet. Där kan man verkligen spendera mycket tid. Mm. Och jag tror Youtube Premium och så vidare. Det är, och Youtube Premium och Light, där man bara blir av med reklamen, har ju gått väldigt bra. Så att, nej, men Youtube har ju en liten, extra stark position jämfört med de här sociala ja, exakt. Och jag menar, Om man ska söka efter någonting. deras bolagsnamn eller varumärkesnamn är ju synonymt med att go liksom, ju googla fortfarande. Men, att, <laughs> <stark för> mig. <laughs> jag vill ju ta nästa här. Facebook som ja. är... Det är en helt annan situation här. Här är det betydligt, betydligt tuffare för, att ja, Meta heter den ju. För de ska in på Metaverse. Mm -hmm. Long story short, det är jätte, tufft för Facebook sen ett tag tillbaka. För de har ju haft en ja, lite stagnerande tillväxt och framförallt har de växt i den äldre befolkningen, där har de störst tillväxt. Men på den yngre så bara de, liksom, tappar de marknadsandelar Det känns Rätt att, Ja, och det, det känns som att Facebook är, ett sätt, det är en glorifierad kalender för att komma ihåg vänners födelsedagar i princip. Alltså, Messenger är absolut. Men Facebook är ju... Hur mycket tid spenderar man nej. där och scrollar rätt färdigt? Det, eh, det är ju noll. Liksom. Nej, sen, sen ska man också kanske lägga till också att det, det är i västvärlden som Facebook har verkligen tappat. De är fortfarande väldigt stora utomlands. Alltså, mm. Ta Mellanöstern eller Nordafrika eller andra delar. så är fortfarande Facebook. Eh, jättestort. Men eh, vad de har gjort, och eh, Zuckerberg har gjort, är att han har liksom satsat fullt ut på metaverse. Mm. Ja. Och jäklar vad de har bränt pengar på det här. Alltså, bara de tre första kvartalen brände de 9 miljarder dollar på den här äh, lab research, mm -hmm. deras VR-grej. Äh, Och alltså, Det man har sett ifrån vad resultatet är, är ingenting som får en liksom, falla av stolen. Det, Nej, du det, hittar du någon bild så, där, där han, äh, vad heter det, Mark Zuckerberg ser ut som en Wii-karaktär? Ja, ah, alltså, Nintendo Wii. Alltså, typ 06, någonstans ja, där. Alltså, jag, jag kan förstå verkligen att aktieägare blir äh, rädda för det här. Där, du ser nånting som bränner extremt mycket pengar och som det enda eh, du ser, resultatet av det, är ett och, Nintendo Wii. Och sen... Och sen liksom så här, eh, äh, äh, jag följer många techvloggare som har äh, äh, väldigt bra åsikter kring just äh, vad problemet är där. Och det är mm. väl att som har de en produkt som absolut kan bli bra. Mm. Men problemet är att de har en produkt och så försöker de hitta problem som den ska lösa i efterhand. Mm. Och ett av de här är, ja, men, med de här VR-glasögonen och eh, kameror som läser av ansiktsuttrycket och så vidare, så kan vi ja, ha digitala möten. Eh, men det kommer kännas som att alla är på samma plats. Mm. Problemet är ju att den funkar inte så bra, för att du ser ut som tecknade karaktärer från Nintendo Wii. Mm -hmm. Och Det blir bara, liksom bara liksom komiskt. Och den här enheten kostar ju typ 1 500 dollar oh. styck. Det är liksom ingen så här kul grej man har på kontoret. Nej, vi får se om, om det... Det kan vara antingen i det ett och att de är först och allting hamnar i metaverse. Eller så blir det tråkigt. Ja, så ska man väl säga att de har ju konkurrenter också. på det här. Så Playstation, Sony, mm. de släpper in PSVR 2. Där är väl Fördelen för dem för de är ju så att de har ju ett jättetydligt mål med den här mm. VR-headseten. Man ska spela med den. Ja. Det, är liksom, alltså, ja. det är om de lyckas, liksom, lyckas göra en mot kring metaverse, att all ad-revenue och allting hamnar i deras virtuella universum där alla reklampengar bara strömmar in där. och Att de blir den enda liksom, metaverset. Exakt, för deras misstag har ju varit tidigare att de har varit beroende av andra plattformar. Så till exempel när Apple gjorde det möjligt att man inte fick tracka på mm. samma sätt mm -hmm. som innan. Så slog man ju undan benen på Facebook. För de behöver ju den biten för att kunna... De har kunna... gjort det igen nu. Ja. Att alla, alla ads, när man, när man köper reklam, så tar ju Apple en del av nu när man köper på Facebook. Ja, så att... så att De har ju ett problem att de inte äger sin egen plattform, mm. vilket till exempel Apple gör. Vilket gör att de är en helt annan ställning. Därför är det kanske möjligt att är de först på metaverse så kan applikationer till deras metaverse vara ett sätt för dem att äga i alla fall plattformen. Jag hittade den här eh, grafen över hur mycket pengar inflationsjusterat de faktiskt har spenderat på det här. Och här. Man kan ju se här att det är ju det största rd projektet som har gjorts någonsin. Större, det är dyrare, nästan lika dyrt som Apollo-programmet. Ja, Apollo-programmet är... Alltså rymdraketsnivå, eh, bokstavligt talat. Vi tog människan till månen. Ja. Eh, och här ska vi ta människan in i virtual reality istället. Så att det är riktigt intressant. Men oh, ja, det kostar ju. Liksom. Vi har tittat lite på det här. Ja. Eh, deras fria kassaflöde har ju varit starkt. De har ju tjänat pengar som gräs. Men nu reality labs bara bränner pengar. Ja. Eh, och det är, det syns i aktiekursen när du har en, en plattform med massa revenue. Det är liksom bara pumpar in pengar och helt plötsligt eldast det pengar. Så, ja, det har ju liksom... Alltså, så här, flera ja. miljarder till hundra miljoner. Man ska dock ge Zuckerberg en, en grej. Och det är väl att alltså, Det är inga half-measures. Han går verkligen... Allt på det här kortet mm. på Metaverse. Så Går det vägen, så går det vägen. Går det inte, så går det inte. Och hela Facebook hänger på det här. Ja. Uh. Jag menar, aktiemarknaden har ju satt sitt. Den har ju verkligen handlats ner kraftigt. Liksom. Den var ju nere på, tror det var, så här 2015 års nivåer igen. Uh. Men jag, jag kan förstå det. Jag menar, det är ju en stor risk. Får de inte det här att flyga så har de ju eldat upp hur mycket pengar som helst på det. Ja, det blir intressant. Uh. Sen köper de också upp mycket bolag också. Ja. Uh, inom det här Jag såg ju också att de hade spenderat hur mycket pengar som helst på återköp när Facebook stod det, i 300-loll-aktien. Uh, det, uh. det är rätt kul. ju det finns ju, Många bolag har ju tagit in en ny person som är Metaverse, uh, Chief Metaverse ja. uh, Officer. Och Det handlar ju egentligen om att skapa lite hets som att det här kan bli en uppköpskandidat från Facebook. Aha, aha, okay. Så att det är en sån grej också i Silicon Valley. Det är inte dumt. Äh. Jag, menar, jag menar, det var väl ett tag, var det inte Roblox som höll på? Så alltså byggde Adidas någon Roblox-butik? Jo, jo den fortsätter. sen är Så, att, ja, så nej, nej, alltså, finns metaverse att det kommer bli en... Att det, det, det finns ju redan. Ja, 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 alltså, men... Playstation VR 2 kommer ju ut mm. nästa år. Det kommer ju finnas jättemycket grejer du kan köpa. Xbox kommer ju ha minst samma sak på något sätt. Kommer de ju mm. ha någonting som konkurrerar där. Så det kommer definitivt vara ett space där. Det är ju mer att man tänker att Facebook måste ju verkligen tjäna in pengar på det här för ja. att det ska vara värt. Ja, får, får man metaverse att flyga och det blir liksom allmänt använt att folk när de går hem från jobbet sätter på sig ett vr sätt och går ut och leker i metaverse. Ja. Fine, då kommer det gå superbra. Du kan köpa, du går och tittar på reklam i istället. Det handlar ju om det. Ja, exakt. Det är där liksom... Vill människan psykologi? Vill man sitta hemma med VR-headset, eller vill man träffa in person? Och de, vill man göra ja, det? exakt. Och de försöker övertyga folk om att här har vi en VR-headset, det här är grejer du kan göra i verkligheten. Det här är grejer du kan göra likadant i vår VR-headset, men bättre. Mm. Men de måste ju det vara bättre. Och mm. det är väl någonstans där frågan är. Man har ju snackat om att man kan ha datorn i VR-headsetet, digitalt, i metaverse. Mm. Alltså, det, det, det är en bit kvar. Det det. Men vi ska inte fatta för länge på de amerikanska. Vi mm. har ju svenska bolag. Ja. Sinch. De kom, ju, så här, de kom ju med en rapport i morse yes. för oss. Eh, och det var den fulla rapporten. Exakt. Men man ska ju lägga till, för att bara få lite backstory, det är att Sinch har ju varit ett bolag som förvärvat andra bolag, belånat sig mycket och sen har aktien gått kanonbra väldigt länge. Men i år när räntan börjar gå upp och det är inte är gratis pengar längre så har den här aktien tokfallit på börsen. Precis. Och då har ju frågan varit, kommer Sinch behöva ta in pengar från aktieägarna för att klara sig? Eller kommer de kunna klara sig på egna ben? Mm. fick preliminära siffror för yes. inte så länge sedan som visade på att det var, marknaden tog det väldigt positivt. Ja, alltså det, den, här, den omvända vinstvarningen tycker jag den kom lite från ingenstans. Mm. Ehm, och det märktes ju i aktiekursen. Ehm, jag menar, ehm, nu har ju Sinch släppt de riktiga siffrorna idag onsdag och den är, när vi spelar in där upp över 35 procent. Och jag menar, den kommer från ingenstans. Det var jättepositivt, men sen så var jag fortfarande lite avvaktande inför rapporten för att här när det är, som du så var inne på, stor skuldbas. Man är orolig för att man kanske inte kan betala. Man kanske behöver göra en emission, Då är det fria kassaflödet väldigt viktigt och det såg ändå ganska bra ut. Eh, vilket marknaden förmodligen höll med om också. Eh, sen så är det ju eh, bolaget fortfarande ganska blankat. Nu när vi spelar in 11 procent fortfarande blankat. Det har stängt lite, senast det här. Det märker man ju. när det är lite Nu har det blivit ganska bra likviditet i den där aktien, särskilt då på rapport omvända vinstvarningar. Det, det händer liksom en del, så det blir, det blir intressant att fortsätta. Där finns också de här lite eh, aktivistblankarna. som ja, även så. kör på, på Twitter och försöker spä på sina teorier om att det är dåligt, så att de fortsätter även idag och så att de är helt värdelösa. Ja. De var ute och kastade, kastade skit på Carnegie. Ja, och och så här, yeah. De lurar er. Ni kommer inte... Stackars småsparare som blir lurade av Carnegie. Det här kommer gå ner. Så, vidare, så, uh, så man får ju någonstans... Uh, det här kommer bli ett tema på uh, de aktierna vi kommer prata om. Men mm. det har ju verkligen varit många sådana här som har varit tungt blankade som småspararna har varit tungt investerade i och där det blivit en, någon form av duell mellan blankarna som ger sin version, eh, sin dystrare version obviously, annars mm. hade de inte blankat bolaget. Och sen har du eh, a, a, ledningen som eh, ger mottag och så vidare. Och jag tror ju att det, i Sinch så är det antingen eller. Det blir, jag är svårt att se att det blir någonting mitt emellan utan antingen kommer någon mm. få rätt och det kommer vara kostsamt eller vinstdrivande utifrån vad utfallet händer blir. Ja. Både den här aktien och aktien vi ska prata om nästa, båda har ju gått ner ganska mycket så att vissa blankare ligger ju rätt bra till så att de oh ja, kan tillbaka oh ja. pengar tillbaka. Så. Men mellan Sinch och nästa bolag, så, kommunikationen med marknaden och spararna kanske inte har varit riktigt lika stor. Nej. Som sagt, vi kan ju gå vidare till nästa bolag som vi pratar om, SVB. <laughs> ja. Där Vi har verkligen... Alltså Det är Sinch, hela grejen med Sinch, fast i kubik? Ja, och det känns som att... Situationen för Ilja har varit antingen så fokuserar man på bolaget och låter det vara. Men sen så har ju, andra sidan har ju varit aggressivare i kommunikationen. Att det har ju varit mer från blankarna eh, och mer attacker, även typ på Ilja, hans egen privatekonomi. Så det har ju varit starkare där och det kanske då kräver ett starkare motstånd från Ilja, Vilket han, han har ändå liksom varit där och, och fortsätter och liksom att jobba på. Men det hålls ändå på en hyfsad nivå. Uh, jag menar, han, man måste ju nästan göra det där. Det kan ju inte bara sitta tyst och låta blankarna styra, styra hela narrativet. Uh, sen så, även här, den har ju studsat en hel del. Liksom. Uh, och den här... Uh, vi kan hålla på blankningen, fort, vi kan fortsätta prata men den är ju ja, också extremt blankad. Nej, men, uh, här kan man väl dra, dra den långa storyn kort. Det är att Samhällsbyggnadsbolaget det är ja. ett bolag som förvärvar men Lokaler för skolor eller kommuner att hyra och så vidare. De har förvärvat jättemycket och lånat jättemycket pengar. Och växt jättemycket och gått fantastiskt på börsen i några år. Men precis mm. som med Sinch, när räntan går upp och här kanske det blir ännu mer extremt då har ju det slagit väldigt hårt mm. mot SBB. Och de har även de aktier som de gett ut. och så vidare. De lyckades ju till och med för ett tag sedan. låna pengar till en negativ ränta och få betalt för att låna pengar. Vilket det, det är alltså, man får ge det till ilja, det är skickligt. Eh, men om man ser det typ som... Vi bara ta räntan som en sak att prata om. Jag menar, räntan vi har, eller har haft ett tag, med negativ på vissa ställen eller nollränta, det är ju inte något man kanske ska vänja sig vid eller något som är vanligt om man tittar tillbaka. 10-20 år, så snitträntan är ju ganska hög. Mm. Och det är också någonting som man kan tänka på nu. Bara för att räntan har höjts med så mycket som den har gjort så är det så här, så här att börsen fungerar även fast räntan är 2-2,5-3 procent. Världen är inte över för det. Liksom. Det är bara att ja det blir en stor skillnad. Det kan vara bolag som kanske inte fungerar så bra och klarar sig så bra eh, i den här miljön som de har gjort senaste tiden. Så att det kan ju bli ett paradigmskifte om man tittar på att det, det blir lite mer normalt igen. Men... Det får vi se. Ja men exakt, eh, Vad vi kan säga med blankarna är ju att eh, här i tonläget som du pratade om, den, var ju så, den är så himla uppskruvad. Mm. Och eh, vad ska man säga om blankarna nu? Det är väl att de har ju ett litet dilemma. För Ilja har ju varit kreativ och slagit till med Skoj, en... Eh, ja, ja. Eh, vad ska, man, varför ska vi kalla den för? En ja, men, särnotering eller man delar ut? En avknoppning. En avknoppning. Alltså, Ska, ska jag berätta? Ta vad det. det. Ja, ja. Eh, nej men jag, jag tycker att det är så här. Eh, Ilja är en duktig businessman. Liksom. Eh, vad gör man för att göra livet svårt för dem? Alltså, sen, han fokuserar också på sin business, det ska man ju säga. Men det här gör ju livet ganska jobbigt för blankarna. För nu är det så att man delar ut ett bolag. Eh, då finns det lite olika val de kan göra. De kan ju stänga direkt. Har ju det. Blankningen har ju gått ner från 16,5 procent någonting. Nu är den när vi spelar in runt 14 så det stängs lite grann, men det är fortfarande 14 procent ganska mycket blankat ändå. Så blankaren kan stänga. Eller ska de försöka lösa lån i även en andra som helt plötsligt är korta två produkter, vilket är ganska gubbigt. Eller ska de då stänga på öppningsdagen? När aktien öppnar första dagen. Det kan bli lite intressant att se för att jag tror att Ilja vill ju jag ska inte säga vad han vill, men det jag tänker är att det är en story kring SBB. Det är ett varumärke, ett brand, det är en folkrörelse med hundratusentals aktieägare och man behåller det där i den. Då knoppar man av det lite sega, lite tråkare kanske inte gillar lika mycket. Och jag kan tänka mig att den delen kanske inte får en så rolig resa på börsen som SBB kanske får sen. Så att det blir väldigt intressant att se hur det ser ut. Ah, nej, men så här, vi, vi kan ju bara vara ärliga. Så vi har ingen aning om hur det här SBB ska gå eller om blanken har rätt eller inte. och så vidare. Men det man kan definitivt ha med sig att du kommer få två väldigt olika versioner. Och eh, det bästa är om man är aktieägare i SBB, mm. att man faktiskt, även om man kanske inte tycker om vad blankarna säger, ska ha väldigt nyttig läsning att försöka förstå vad är det de trycker på mm. och bilda sin egen uppfattning därigenom. Mm. Ibland blir narrativet att amen, blankarna är onda och allt möjligt. Men mm. man ska komma ihåg att blankarna har ju många gånger i historien lyckats avslöja rena skams. Ja. Wirecard, eh, A Wirecard till exempel. Mm. Samtidigt som man inte liksom bara för att de brukar ta fram och så vidare kan lyssna på dem helt okritiskt, att de är goda. Plötsligt. Nej. Nej, de har ett eget intresse av att snacka ner en aktie och ibland kan det vara helt oskäligt. Ja. Och då är det så att så här, kolla vad de skriver, och tycker och tänker och bildar en egen uppfattning, men gör det! Mm. Alltså, strunta inte i det, utan den biten är viktig. Och, ja, ja, samma sak som med Ilja. man vet ju att men, hans in intresse och mål är inte att trycka ner sin egen aktie. Det är att prata gott jag, om den. Jag håller helt och hållet med. Och det, jag, jag tycker så här, man, måste, man ska aldrig glömma att vd för ett bolag, det är bolagets största säljare. Det ska man alltid ha med sig. Sen så ska man inte tänka att Åh, de, sälj, de matar mig med massa skit, för det gör de inte. Det är liksom, de vill ju att bolaget ska gå bra. Eh, men det med blankarna är bra. Och så här, jag tycker att det är ganska härligt och när jag äger ett bolag att man letar upp så mycket negativ information som man kan av det här bolaget. Och då är som du sa, där, det är en jättebra poäng. att man Läsa och ta till sig vad blankarna säger. Sen så klart att de kanske... Ja, nej, alltså. det, narrativet så att det gynnar dem. Men om du kan läsa det och alla andra negativa grejer som du kan hitta och du fortfarande tänker att ja, jag tycker fortfarande att det här är en bra investering. Då är det rätt bra. För att det är väldigt lätt att hamna i en confirmation bias där du bara ser allt positivt och även tolkar det som är negativt som något positivt. Och det är många aktieägare. Man blir liksom ja-sägare och, och håller på med varandra. Så att det är väldigt nyttigt att titta på de dåliga sakerna eh, för dina innehav. Det, det hjälper dig. Liksom. Och sen kan du titta på, säg att du älskar SBB, läser blankarnas äh, rapporter och tycker att men de har ju helt fel. Mm. Fine, men du har i alla fall gjort den biten. Ähm, Precis, men, det, det, ja. Du håller inte med dem. Det är det som är det fina med börsen. Ja, exakt. Man kan ju tjäna pengar åt båda hållen. Blankarna kan ju ha rätt att stänga och du kan också ha rätt för att du säljer senare och också tjäna pengar. Uh, vi, vi kan ju prata lite om blankning generellt också. Uh, det blir ju väldigt mycket hat mot blankning när det är en aktie som många äger och den går ner. Men det kan ju vara så faktiskt att aktierna har varit felprissatt innan och att många har köpt en aktie för dyrt. Och särskilt i bolag med låg likviditet där felprissättningarna kan bli jättestora så är det väldigt bra att kunna blanka aktier. För Det bidrar liksom till en mer fungerande marknadsplats ja. och mer korrekt prissättning. Så och, det är väldigt bra. och så här enkelt är det att skulle blankarna ha fel då kommer det bli kostsamt för dem. Så att, de måste de, köpa tillbaka. Ja, exakt. Och det är väl också den risken de nu har tagit i en sån här aktie. Att det finns en risk för short squeeze. Ja. Och sen kan man också tänka att om, äh. även om, om blankarna har rätt och aktien går ner. Då har du alltid, säg att det är en dålig rapport. Blankarna kanske tar tillfället i aktendagen dagen och står och köper tillbaka allting som gör att du kanske... Ja, men du hade fel. Då kanske du hinner sälja dina aktier. Lite dyrare för att det står en blankare där och köper tillbaka och stänger alla sina aktier. Så att den, den, har man, den bonusen har man ju också, Absolut. även om man har fel. Det är alltid en krockkudde att ha när blankarna ska köpa tillbaka. Även om de har rätt så kommer de ju behöva ja, mm. dämpa aktiens fall. Ja för att de måste köpa tillbaka där. Eh, men det är väl lite där SBB sitter. Jag tycker ju ändå att det, det är sjukt intressant. Jag ska bara säga, Ilja Battlan kommer ju till Sparpodden, jag ska intervjua honom. Det får så du att, på. Eh, Ja, men absolut. absolut. Det, det tror jag blir jättespännande. Så Har ni frågor är det bara att liksom, hojta till. Eh, så tar jag med dem dit. Men eh, ja. ja det, blir, det, det är två roliga aktier som blir två stora grejer kring när det är trycksnarrativ av en sida. Du har, jag tror det är Ningi Research som är på SBB. och har Viceroy eller Visroy Viceroy... Eh, förlåt, Ningi Research är på Sinch. Eh, Viceroyle eller Visroy är på SBB och det blir det liksom två läger där Ilja och alla småsparare är med där och försöker liksom trycka dit varandra. Så ja, de har ju båda fått lite revansch här Sinch, absolut, är väl upp ja, 130 procent på månaden månad eller nånting. Så där har det verkligen smält till. Eh, det är lite svårare kanske läget med, med fastigheter och allt det där. Det är lite mer motvind i eh, där, så vi får se hur det går. Mm, absolut. Det blir intressant att följa i alla fall. Vad säger ja, alltså, ja, då. ja det men var. Det, det var ju det. Jag kan ju mm. bara hojta till att uh, jag finns ju på Twitter på mm. taggen Nordnetara yes. och Axel, surprise surprise, är Nordnet Axel Inget yes. konstigare än så. Det finns också på Instagram va? På Instagram också, ja, precis. Samma tagg. Samma tagg, samma tagg. Det var allt om det vi hade ja. denna gången. Vi kommer och, säkert göra det här mer. Ja, och som alltid, skriv gärna i kommentarerna på här nedanför om ni vill att vi ska ta upp någonting eller prata om någonting. kan skriva till oss på Twitter om ni vill att vi ska prata om någonting eller på Instagram. Eh, ja, och om sen, sen ska... om det är några speciella, speciella aktier som ni tycker ja, är det. intressanta, lyft upp. Vi kommer inte garantera att vi tar upp dem. Nej, men, eh, men man kanske ser sin tweet här. <laughs> exakt, exakt. Eh, så. Skicka! För... Eh, men det var ju mm. allt för denna gång. Eh, på återseende! På sena. Ha det bra!